Det var en gång en socialdemokratisk flicka som ville gå på bal precis som sina systrar. Hon var en fattig stackare eftersom hon nästan bara jobbat gratis. Askungen hade inte ens den senaste iPhone, så därför så hade hon inte råd med någon balklänning. Som tur var så kunde hon ta ett sms-lån. Då fick hon pengar direkt. Hon kunde köpa en klänning för 50 000 kronor. Hon passade även på att köpa upp offentliga skolor och vårdcentraler för en spottstyver. Som hon sen kunde sälja för en maffig vinst. Barnen i skolorna slängdes ut. Men det var sossebarn så det gjorde ju ingenting. Miljardvinsten var ett faktum. Men hur skulle Askungen komma till slottet? Jo, hon ringde en limousin. Man måste ju åka med stil, inte med någon svettig taxichaffis från underklassen. Askungen tog limon på faktura, för det var mycket bättre. Det var i princip som att åka gratis, eftersom faktura betyder att man inte behöver betala överhuvudtaget. Och väl på balen så såg hon till att gå runt och stjäla. Gästernas fickor, för alla hade ju druckit och var fulla. De brydde sig inte om några pengar. På så vis kunde hon tjäna en bra slant. Sen så hittade hon en prins som hon drog hem på ett one night stand. Askungen såg förstås till att ta bra betalt för sina tjänster eftersom prinsar gärna betalar mycket pengar. Slut. Ja, vad kan man dra för slutsats av det här då, barn? Ja, pengar bör man skaffa sig till varje pris. Annars är man en skiten fis. God natt. Absurdimo.